food. Mm. This is your food. Oh wait, I forgot something. Oh shit. Du säger inte så till mig. Du finns inte till mig. Du säger det inte. Jag kan inte hjälpa det. Du kan avhjälpa. Du vill ha på. Va? Vad sa du? Jag pratar med mig själv. Nej, du sa något om mig. Om du pratar med mig så är jag rätt att höra vad det var. Du pratar om... Du säger alltid elaka saker om mig. Nej, det gör jag inte. Jo. Nej. Vad betyder det? Håll käften, ful unge. Vad betyder det här då? Men det är inte så att jag pratar om dig. Jag pratar till dig. Difference! Vi är inte alls vänner.